Så, hej allihopa, välkomna till Lövgrens webb-tv avsnitt 16. 4 månader. Det är så? Det är starkt. Vi har hållit ut. Jajamän. Ja, men det är skoj. Det är kul. Ja. Vad tycker du att det är? Jo, det är ju på det stora hela så har det ju blivit det man kan kalla kundnöjdhet. Va? Det var det vi pratade om från början, att vi skulle försöka få ut mera information om vad som händer här på gården och i stallet och hur det har gått och hur det ska gå. Och vi har ju flera idéer nu som ligger i pipeline som vi ska presentera under våren här nu. Och jag tycker att det mindre telefonsamtal till mig om såna här frågor som borde redan ha varit utredda. De ringer ju till mig. De ringer till dig. Och väldigt mycket sånt där som... ja, det känns som att det har gått över förväntan. Att det blir så bra. Eller förväntan, det har gått som förväntan. Det har gått, det blir så bra som jag hoppas på. Och sen är det kul också med alla som kommer fram och berättar att de tycker att det är kul. Och senast förra veckan... Tack var det, till alla er. Ja, senast förra veckan var det en som berättade för mig att det var fredagens höjdpunkt. Att... komma hem från jobbet på kvällen och sätta sig och kolla på vad dårarna hittar på. Precis. Mm. Ja. Är det roligt? Okej, okay, bra. Vi fortsätter, eller hur? Ja. Tipset börjar vi med, som vanligt. Ja. Jag har fått en del frågor, Joakim, om Halmstad och varför det bara är en häst som är anmäld utanför V75 och inga på V75. Vad är egentligen anledningen? Ja, det är ju så att vi har inte så stor del av stallet i full form. De flesta har inte börjat tävla i år. Och det kommer V75 på Åby den 1 april. Det kommer V75 på Jägersro den 21 april. Så att det här är ju kvalet till Elitloppshelgen. Så vi har en plan för de här hästarna som ska kvala in till de finalerna. I fjol hade vi ju ett gäng hästar med oss upp till Solvalla. Och det gick rätt bra. Jag gjorde det. Jeans and Passion var ju trea i Diamantstoet i samma lopp som Lady Beluga vann. Och sen så vann ju Oscarella och Silver. Och vi hade med oss Under Armour och Piemonte och också. Så att vi ska se om vi kan göra något liknande i år. Man förstår ju frågan som de har såklart. De tänker Lövgren och grannbana och så. Men det finns anledningar till det. Ja, så ska man ge sig ut på V75 så har jag ungefär samma, eller jag har ju kvar samma måttstock, käpphäst, vad ska jag kalla det för, att hästarna ska i alla fall stå under 10 gånger pengarna. Annars så har de inte där ute att göra. Och det krävs en del att du ska vara så hårt betrodd i V75. Du måste ju ha färska meriter, form, läge, distans. Allting ska ju passa, va? Sen kan man alltid bli bortlottad och då får man liksom bara tugga i sig det. Att spår 12-1600, då står du inte under 10 gånger. Men i stort sett så finns det. Det är en bra måttstock att står du 30-40 gånger pengarna, ja, spelarna har rätt. Du är chanslös. Och jag vill inte offra en vanlig start. Vi har ju schyssta prispengar på V86, V64. Det är bättre att tävla om 60, 40 000, 30 000 i så fall. Och tills hästen är så pass bra att den dominerar i den klassen. Bra tänk, tycker jag. Japp, okej. Och Halmstad då så tar vi med oss en kuse som heter Jensen Boot. Ja. Han gjorde ju sitt livslopp senast. Det small till när jag tog ut han. Så ja. Vi säger något till. Så. och han går ut mot ungefär liknande motstånd. Bakspår den här gången. Det gör kanske, och så är det 2-1. Förra gången var det 1600. Barfota runt om igen, tänker jag. Och ja, det ska bli kul att prova. Han har gjort många slätstrukna lopp förut. Där jag har varit lite besviken och hoppas på lite mera, men nu senast så var han då gjorde han ju en bra prestation, så att vi tar med oss den känslan och den formen, så ser vi. Ja, bra. Sen går vi till Jägersro på tisdagen och först ut är My First Lady. Ja,
Kommer du ihåg att jag sa, jag tror jag mötte en kanon i loppet. Mm. Det kändes så. Vi tar ett nytt försök med My First Lady. Hon är egentligen en plusvariant. Hon är förståndig och gjorde ju mycket rätt upp i Halmstad, men jag hade inte riktigt svar där i sista sväng när Roger Malmqvist tryckte på så hårt. Ni som följer våra hästar vet ju om att det är sällan vi tar ut en häst som gör sitt karriärs bästa lopp i debuten. Det brukar ju finnas en upptrappning i utvecklingen och på alla sätt. Så att jag räknar med att hon är lite vassare nu. Hon kändes fin i morse i det sista jobbet. Så att ja, det är rätt så fina hästar som kommer ut där. Men som sagt, Murphy's Lady är också en plusvariant. Så vinner de inte nu så kommer de vinna framöver. Vad förväntar du oss från prestation i siffra då? Ja, man ska i den här klassen som hon är, så är det intressant att vad tror jag att jag kan köra och vad räknas, vad kan man räkna med att det kommer och hur bra är motståndarna och sådär. Men det behöver inte du bry dig om. Nej, men liksom det är en formtal på henne som jag har bara gjort en start och hoppar. Det är svårt för spelarna också att stoppa in liksom. Men om man säger så här då, att en låg 17 tid det ska hon kunna springa. Ja, då kan ni räkna själva. Ja. Sen så kommer vi till Kashmir B. Ja, det är också en treåring. Också en plusvariant. Han är en av de få vi startade i fjol som tvååring. Och var ju rejäl i debuten när han övertog ledningen och vann utan att behöva visa allt. Så gjorde han bort sig andra starten i Kalmar, men det kan man väl kanske bjuda på en tvååring. Ja. Så att jag har tränat bra inför det här och jag tycker Kashmir är en sån där häst som vi, man säger så här, jag har gillat honom hela tiden. Så kan man säga. Vill du ha en siffra på honom då? Ja, då är vi tillbaka till tider. Han kommer också gå en låg 17 tid. Rustico. Jag tyckte det var godkänt senast. Han gjorde comeback eller årsdebut och var trea. Mötte ju en stor favorit som bestämde ledningen och vi försökte utmana, orkar inte riktigt. Men han kommer dels gå framåt lite grann med det loppet i kroppen, dels så tror jag att det är ett lättare gäng den här gången. Så att vinstchansen är större nu än vad var förra gången. Och så att Bernardo är ju stensäker i de här loppen också. Så att Rustico borde ha en vinstchans och vi skruvar upp formkurvan eller formstegen då. Det kanske är en åtta nu. Bra. Sen kommer vi till Under Armour som stöter på Tetrick Vanja 20 efter och sen så på start var det den här Samuelssons som slog Lucifer Sam. Ja, som slog Lucky Guy Bucco på Kalmar. Det är ju så, vi är vana vid detta vardagstrav på Jäger, så du kommer ut med hästar som kan starta på Lidloppshelgen för att, och du har platschans. Det är ju, du ser startpoängen, alltså det är ju helt otroligt vilken spets på hästarna det är. Och det ligger väl också bakom till varför det ibland är lite tunt i kvantitet på Jägersro. Tränarna är inte dumma. Ser man i öppen anmälan att det är 26 000 startpoäng och det är klart att då kan man ju välja andra slagfält. Precis. Så att, men vi får ju fina hästar som gästar oss ifrån både Danmark och Tyskland och från grannbanor också, så att det är ju det såg vi senaste tisdag, att det är en hög spets på sporten. Fredrik Persson kom ner med sin fina häst och vann på en 15 tid som treåring i första mars. Det är ju så fantastiskt ut. Ja, det gjorde han verkligen. Bara satt och tittade på det här. Ja, han jag känner mig som David mot Goliat där. Min häst gjorde det bra, men vi räckte inte till där. Nej, men så ska det vara. Det ska vara bra sport och det är kul på våren när treåringarna kommer ut och visar att det är en ny generation och en ny kull och det går undan i loppen. Ja, vad tror du om Under Armour då?
Ja, jag ska faktiskt skruva upp formen med det här loppet. Och jag har ett spännande lopp på Åby den 1 april. Det heter 3-1-lopp. Han vann det loppet i fjol. Då drog han till med en låg 13-tid, 3000 meter volt. Och det var ett av den säsongens bästa lopp igen. Men jag behöver, han är så lat under arm, så att han behöver sotas ur. Så att det här loppet, ja, jag har honom inte på någon 10 av 10 i alla fall. Kanske 7, max 6 och en halv. 6 och en halv, ja. Bra, sen har vi T. Walls Castor. Gick ju också bra sist. Var ute då i ett lärningslopp och gick ju felfritt. Men det är ju med på håret liksom, att han ska sätta fötterna rätt. Alltså, han tappar ju alltid för mycket. 1600 meter passar honom på ett sätt. För det är bara 2 minuter, sen är jobbet klart. Och det passar den hästen. Samtidigt så är han ju allt annat än snabb från start. Så att han kommer ju att tappa. Men han är rätt kvick när man sen tar högertömmen. Så han är ju sån där som kan flytta sig från 50 ytter till utvändigt ledan. Ja, men det ser vi ju sista. Han är ju sista. Ja. Sen så bara sa du pang. Och då var det för långt fram tyvärr redan. Men, ja, då var det för långt fram. Men det går nog inte att hitta skräddarsydda uppgifter till den hästen varje gång. Men det här loppet ändå. Nu har han formen uppe. Han känns fin i fortsätt träningen. Och jag tror att han är en platschans åtminstone. Juliette Berg från tillägg. Skötte sig fint senast. Var duktig. Hon har ju haft lite problem med självförtroendet. Men vi har försökt att hitta ett sätt att tävla på som hon gillar. Alltså träna, värma henne, utrusta henne, köra henne i loppen och så. När vi kör henne hemma i träning och när jag värmer henne så tror man ju att det är en häst som ska vara med i de stora loppen. Hon är otroligt självklar. Senast nu i förmiddags när vi körde ett jobb med henne så bara dansar hon fram och det känns rätt. Va? Men i loppen har hon varit lite blyg, lite lätt för att ta i för mycket i startrusningen. Att hon, man ska ju ha en häst som är ganska obrydd av vad de andra gör om du ska vara med och ladda från start. Men hon är en sån där som när de andra springer, då vräker hon sig iväg. Då håller hon andan och så bara klipper hon i. Och då har det blivit galopp så många gånger. Men vi har berört det här ämnet innan. Att du ville prova henne lite grann 20 efter och lite bakspår och så vidare. Nu fick hon ett sånt lopp förra gången. Ja. Och nu får hon ett nytt sånt lopp den här gången. Och då får man bjuda på att det sitter någon där framme som eventuellt kan stjäla loppet. Men med henne så håller vi på och skolar in henne. Och så ska vi se att det här fina talangen kommer ha nytta av loppen sen. Ja, spännande. Du, är det någon ändringar på någon av de här hästarna som är väldigt radikala? Nej, vi kör som senast. Gör vi. Ja. Du har 2 stycken intressanta hästar i kvalloppet. Vi kan bara nämna lite grann kring det. Det är Remember Me Day. Och Ciao Brodde. Ja. Remember Me är en Maradja hingst, tyskfödd, fin mamma, väldigt kraftfull och självklar på många sätt. Jag gillar den hästen. Ciao Brodde är Real Expressare som alltid haft väldigt lätt för sig. Tyvärr blev han så hingstig som 2-åring så vi kunde inte jobba med honom. Vi fick kastrera honom, men det gick fort. Det hade snabb verkan och nu har han ju tränat bra länge. Så att bägge de 2 känns som gedigna hästar som ska bli kul att följa nu och börja träna eller tävla med och se vad de kan, hur de kan hävda sig då. Men det är fina hästar bägge. Okej, bra. Vi tar, när vi ändå går med tips, så tar vi min tipshörna, alltså Rutgers tipshörna. Men vi har ju 2 på Åby också. Ja, just det. Det stämmer. Ja. Ja. Vi har 3 på Åby på torsdag. 3 på Åby på torsdag. Och där sjösätter vi en 3-åring också efter Maharaja som heter Knockout Charlie. Det är också en sån där häst som jag tycker om i träningen. Jag får bra känsla när jag kör honom, att det är mycket häst i honom. Jag gillar honom på auktion när jag köpte honom åt Staleb. Och ja, det har gått lovande hela tiden. Så det ska bli kul. Tyvärr åkte han på spår 8 och det betyder ju att man
är utlämnad. Hoppas på att de där framför sig sköter sig och att han inte kommer in och bryderier och sådär. Men bortamatch, bakspår, det drar ner fin häst. Och nästa? Sen har vi Ram Bilavec. Han var ju duktig sist på tog sin första seger på Halmstad. Han var inte helt klar över hur många varv vi skulle springa, så rätt var det så stannade han, men vi fick ju honom på bättre tankar där på upploppet, så att då, han gick i mål med krafter kvar faktiskt. Han är rätt så, vi körde jobb med han nu precis innan lunch här och han är läcker, så att innerspår på tillägg lite, 4x5 går det bra, men det kan bli strul därifrån. Han är ganska ivrig från start, han är snabb från start, men han är ivrig. Så han bara tokrusar ut i volten. När du säger så läcker, så vad är det man rör liksom? Är det någonting du känner eller någonting du säger eller vad är det för någonting? Ja, men det ska finnas makt i hästen när de tränar. Hästarna kan ju vara väldigt pliktskyldiga, så att de bara springer och gör sitt jobb. De går sina intervaller och de lovar ingenting, men de gör det de ska. Och det är svårt att få gåshud eller känna liksom att den här blir svårstoppad. Sen kan då hästarna i träningen avslöja att nu sitter formen där. Varenda steg, varenda, du ser spänst, det är lönekonto den 26, va? Du liksom, du får den känslan att det är välfyllt och att det är laddat helt enkelt i hästen, så att du kan, så ska det se ut i träningen innan man törs vara optimistisk eller veta att det här finns det en bra prestation att hämta ut. Sen finns det några döhökar som maskerar allt vad de har. Jag hade ju en topphäst för ett par år sedan som heter Jairo. Just det. Och det var ju en kronblomma, så du kunde ju aldrig avslöja om han var i form eller om han var ur form. Men slängde du på honom en sulky och startbilen började rulla, så hände det någonting i hästen. Och sen så, jag tror vi vann 31 lopp med Jairo, eller 32 lopp. Och hade man sett honom i träningen så hade man ju undrat, kan den där vinna något lopp? Så men han var ju otroligt, han var ett otroligt undantag. En lovejuare, det försvarar eller förklarar en hel del. De är ju lite sådana, jag gillar lovejuhästar. Har haft många fina efter honom, men de är svåra att säga i träningen om de, var du har dem någonstans. Okej. Och fler? Ja, sen tar vi faktiskt ut Rapid Pal igen. Yes. Också en häst som en plusvariant som har gjort det jättebra här under hösten och vintern, och som vi har lite planer för här nu under våren också. Så att Rapid Pal kommer ut från ett perfekt spår mot ett lämpligt motstånd och ska få sin genomkörare inför V75 den 1 april då på Åby. Då ska han gå ut i klass 2 där. Okej. Är det 16 år nu? Eller? Nej, det är 2-1. 2-1, ja. Okej. Är vi klara där då? Nu är jag klar med mitt. Då tar jag mitt då. Då ska vi säga Rutgers tipshörna, ja. Klaringen kommer denna veckan på IV75-1, och det är nummer 1, Iron Dells Sibby. Har du sett den någon gång? Nej. Den var ute i ett lopp, jag tror det var Predible Chic, och spurtade någonting fruktansvärt från fjärde invändet. Och var tvåa i mål, och jag tror 5 meter efter mål så här var den före, men blev diskad. Och därefter så var den ute, den har första spår ju, och man tänker, ja, fransman så här, nej, hypersnabb från start, svarade ut Million Dollar Rhyme nu sist i det autostadsloppet. I Prix de Luxembourg eller? Va? Var det Prix de Luxembourg eller? Ja, precis. Ja. Och så sätter man in då de hästarna här då, i det här. Alltså, absolut ingenting runt om de som startar, men det här, frågan är bara om man vinner med 20 eller 40 meter. Så känns det som Björn Goop upp i Jollen. Ja. Loppet består ju av flera bra. Malmqvist har ju en, vad heter den? Love No Pain. Love No Pain. Och sen finns det ju Persson med den där Ruin Darling. Så det fattas inte något motstånd, men jag tror inte det räcker den här gången mot
Irondale CB. Så har vi Luringarna, för det är två stycken. Det är V75-2, nummer 12 Marabou Brodda, volt 2-1. Kan lösa sig, Uber är rätt så vass från start, vet ni, men rätt okej. Så. Han är jävligt snabb från start, eller? Ja, mm. han kan jobbet. Han kan jobbet, ja. Sport, alltså volt är inte så farligt med sporthåll. Nej, alltså, auto är ju alltid 15-20-25 meter till. Du blir tätt och du vet alla. Är det upptaget plats. Överallt? Ja, ja. Men i volt så händer det grejer redan innan de säger kör. Ja. Som kan öppna upp. Så att tittar man på många lopp så ser man att nummer 12 kan ibland sitta andra tredje utvändigt. Ja, slunkit igenom där. Mm. Rundat femman på utsidan eller femman hoppar och sticker ut, rätt ut till höger eller så där. Mm. Du kan och så öppnas det lite ojämnare också i volten vad du gör auto. Ja. Hästarna ligger ju normalt sett ungefär i samma tempo strax efter start. Mm. I auto. Här har de ju aldrig samma tempo. Så redan på kör så har ju vissa maxat sina hästar och vissa håller på och letar efter gångarten, ja, och ja. Sådär. Så det blir lite öppningar i voltlopp. Det hoppas vi på för nummer 12, Marabou Brodda. Hade den haft andra tredje spåning så hade det varit spikförslag. Men så blev det inte fallet. Och nu är den faktiskt bara sträckad på 6%. Vilket jag tycker är en bra luring. Och så har vi i sista avdelningen, nej förlåt, i V75-6. Så har vi en av mina favoriter som heter Bottnas Idol, nummer 7. Har gått från klart till klart, vann försök och final. Ja, jag vet, man har smått på sig en 300-350 000, men det har många andra man också gjort, smått på sig rätt mycket pengar. Hästen är urstark och det är 2-6. Direkt när Preben vann med den sist så sa han den här ska ut på V75 på Halmstad på 2-6 i mars. Mm. Så att se upp med den. Mm. Sen måste jag nämna en hästbarn till och det är i sista avdelningen där startar nummer 8 Full of Muscle. Och han satt bakom Bandit Brick nu sist med fulla linor i mål. Det var det loppet som den här Brodda hästen vann. Ja, det var Call Me Brodda. Vad sa du? Call Me. Ja, Call Me Brodda som vann det loppet här. Och alltså 0%, det kan ju inte vara sant på den hästen. Så öppnen, tar ni många där så ta med den. Det kan vara en riktig rensa i sista. Och vill ni följa med mig på min resa med V75 på lördag så går ni in på ATG's butiksandelar och så letar ni upp Näset Spel och Tobak i Höllviken. Där finns både det vanliga systemet och det stora systemet på V75. Så! Nog om tipset där. Nu går vi till backspegeln, Jocke. Mm. Har du kollat i backspegeln? Jag tittar framåt. Ja, det är bra. Du, senaste 7 starterna, vet du vad du har för rader då? Nej. Eller för rader för resultat? 3, 2, 2, 1, 1, 2, 1. Mm. Det känns också att det är tillbaka nu. Nu är det lite normalläge igen att hästarna räcker till i den klassen eller de loppen jag plockar ut dem i och svarar på träningen och svarar på lopp i kroppen och så vidare. Så att det känns mera förtroendegivande nu när jag kör loppen också. Så att det är flera av hästarna som är på gång nu. Mm. Okej. Vi har... Vi har då Global Action som kom ut. Ja, det var roligt att det var länge sedan han vann lopp. Han har gjort en hel del bra lopp. Varit tvåa på V75 i fjol var han och
Så har det varit en svår häst, Global Action. Det är lätt att det blir fel för honom. Men nu den här gången så vart ju det bästa loppet han har fått hela sin karriär. Det fanns ja, Tyler körde ju. Tyler körde och fick ju, hade lite tur också. Han var ju både i passgång och i galopp när de sa kör. Är det därför det stod gay efter? Det kanske gjorde, ja. Ja. Och det ska inte mycket till för att han är borta den dagen. Sen tar han inte travsteg. Ja. Men Tyler lyckades hitta travet i honom också. Så att han tappade ju den där längden eller två som krävdes för att inte vara med och hugga om positionen där framme. Och då var det så många gånger förut att i små fält så är en tappstart rena guldet. Mm. Det kan vara vägen att vinna. Ja, och i samma lopp så hade vi med den fina Deal Dunset. Ja, och det var väl på förhand så att jag tyckte att bägge de två hästarna hade så bra uppgift så jag ville inte lämna någon av dem hemma. Det kan man tänka på om man spelar på våra hästar. Är det två hästar, tar jag ut två i samma lopp så bedömer jag det som att bägge kan vinna när jag anmäler. Annars så tar jag bort den ena och hittar ett lättare motstånd någonstans. Så att jag tror att vi... jag har inte studerat det här jättenoga, men jag tror att vi har relativt ofta hästar som... Den hästen som jag inte kör som vinner. Mm. Och det kan bero på två saker. Det ena är att de har jämförbar chans innan spårlottningen. Så att jag låter bägge få vara med i spårlottning. Mm. Och det är självklart så att ibland är det ju... Har den inte fått fördelen jämfört med andra. Mm. Men det kan också vara så att jag inte alltid kör den som är självklart bättre. Det kan finnas andra anledningar till varför jag kör den ena hästen än den andra. Så ser ni Tyler eller Bernardo eller någon av de andra skötarna hoppa upp. Alltså, tro inte att hästen är... ibland läst bortlott eller bortvald av lögren kan det stå, va? Mm. Och då är det lätt att säga den betalar jag inte för. Mm. Men tar vi nu Global Action som ett exempel, 30 gånger pengarna. Förra gången skulle starta när det blev orkan i Halmstad. Mm. Då satt vi här och berättade att hästen hade ju då tränat så bra på förmiddagen då. Precis. Och jag var optimistisk och tycker liksom att nu är hästen på gång igen. Mm. Och med den bakgrunden då, och så det var ju faktiskt ett ihåligt lopp, så är ju 30 gånger aldrig, hade jag kört hästen så hade han stått kanske i 4-5 gånger pengarna. Så att för den som vågar och orkar och kan gärna ta till sig det, att två lövgren hästar i samma lopp betyder inte att den ena är chanslös. Nej. Bra, bra info. Mm. Cosmic Creation. Ja, det är lilla syster till Namaste. Kommer du ihåg Namaste? Den hade vi för 2 år sedan i träning och fick ju en jätteform här på vårkanten. Hon kom, var ny i våran träning och så radade upp segrarna och vann kval till drottningens pokal. Och hon vann ju med 25, 30, 40 meter. Hon var ju svinbra, var hon. Mm. Hoppade sen i finalen drottningen och sen så vart det aldrig häst igen. Jag vet inte exakt. Det vart någon mental härdsmälta i när hon krigade bara med sig själv sen efter det. Mamma var ju snurrig. Vet om Broddamän där som Kristoffer gick om 10-9 och vann sitt försök till storsprinten. Någonting sånt, ja. Ja, och sen hoppar hon i finalen. Så det här är ju en familj som det kommer mycket talang och mycket fart, men det kommer också mycket temperament. Mm. Och det stämmer ju bra in med Cosmic Creation också, att hon har lite bråttom i vissa lägen. Men jag tyckte det var ändå ett lovande start då. Jag behövde ju köra ett lopp för att få bilden klar vad vi har att jobba med. Men lite turligt så övertog vi ledningen och sen så därifrån vart vi aldrig synade och sen annan undan utan att behöva sträcka på sig helt fullt ut. Så att en bra start. Ja, okej. Okay, bravo. Då lämnar vi backspegeln och så går vi till vi ställde en tittarfråga förra veckan. Vad kan man göra för att få tillbaka publiken till tävlingarna igen? Mm. Jag vet att du nämnde någon gång att jag kommer inte ihåg om det var en tisdag eller var en V86 onsdag, men det var 125 betalande på Gällos Ro, och det är ju rätt så liksom tråkigt ju. Mm. Så att jag skrev till våra kära tittare och ni har kommit med olika förslag. Jag ska ta upp några stycken bara.
Någon skrev här, gör varje tävlingsdag unik, på ett unikt sätt. Sätt ut spelautomater, alltså maskiner där man kan lämna in spel. Många äldre fixar inte detta med telefon eller iPad. Och den har kommit upp ofta, men den är värd att nämna igen. Rimliga priser på maten. Öppna exempelvis kaféläktaren där man kan ha någon buffé eller någon pubmacka eller någonting på publikplats där, alltså, uppe i kaféläktaren till ett bra pris. Och sen så fick vi in där, vara mer aktiv med att få ut företag och idrottsföreningar på event när det är tävlingar. Och då ta hand om på ett trevligt och bra sätt. Engagera sig för att få en mysig och hemtrevlig miljö på publikplatserna där folk känner sig välkomna och omhändertagna. Och det kan jag hålla med om, för att när det är lite större dagar så på publikplats på målrakan så är det rätt så sköna sådana här fåtöljer som vi sitter nu i rotting och dynor och så vidare och allt typ, och de är alltid upptagna. Tänk om man har haft lite fler sådana. Det kan ju vara ett bra tips till de som ordnar med mysiga saker. Sen har vi där, vill säga, öppna upp rikstravet igen. Det är den faktiskt en 3-4 stycken som har skrivit att de vill vara med och äga häst och tror att det kan skapa större intresse kring just travet. Och sen lovade jag att jag skulle komma med mina idéer. Och min första idé är att öppna upp tuttospel som endast kan göras på plats. Och ett antal öppna tuttoluggor för ATG-spelet. Det är ändå en känsla det här med cash i handen. Eller att man gör ett annorlunda tuttospel. Jag har inte svar på vilket det skulle vara, hur det skulle se ut. Men man kan börja tänka på det. Och så slopa för fan Tixter. Måste vi göra så enkelt. Om man nu ska ha någon inträdesbiljett, vilket jag tycker man behöver ha, så ska man göra det enkelt i alla fall. Man ska vara väldigt generös med att dela ut fribiljetter och årskort till aktiva och hästägare. Det kan inte vara så att jag som hästägare har med mig 4 kompisar, men det är bara en som får följa med mig på stallback och de andra 3 får vara någon annanstans så länge. Det kan inte vara sant. Så får det inte vara. Och sen så spela musik mellan loppen som passar den publik som besöker travbanan. Så det blir lite håll igång lite grann. Påfallande ofta är det samma kassettband som rullar timme ut och timme in och de kommer om och om och om igen. Och det är inte speciellt intressant. Och så är det på fantastiskt hög volym ibland också. Vilket är speciellt i restaurangen. Ja, det var förändringar som vi kan jobba vidare med, hoppningsvis. Vi publicerade också vår hemsida förra helgen och tack för alla glada tillrop och att den var efterlängtad. Vi fyller på med information varje dag och vi kommer att utveckla den för varje vecka framåt. Lövgren eller lovgren.se är vad som gäller om ni inte har varit inne och tittat ännu. Så. Har du någonting att tillägga, Jocke? Ja, en grej som jag tänkte på när du pratade om det här med att göra det, att slopa Tixter och med fribiljetter och så. Jag var på Bornholm i förra veckan och höll ett föredrag för den amatörklubben där. Mm. De har ju 50, 60, 70-tal amatörer på Bornholm. Och då pratade jag med någon av dem och frågade hur många de var och så vidare. Så sa han, det är många som funderar på att sluta nu. Jaha, varför då så? Ja, sen det här svenska samarbetet så har det blivit för krångligt. Så. För nu är det så att ST eller ATG har ju köpt det danska spelbolaget och i och med det så har ju då
ST och det danska travsällskapet kommit överens om att det är de svenska reglerna som gäller då för hur säkerheten på stallbacker och på med säkerhetsspår och mycket annat då, så banorna måste bygga om då för att anpassa sig till till de reglerna som vi har här i Sverige. Och det var så tragiskt liksom. Har du varit på Bornholm? Nej. Nej, det är som en liten leksaksbana. Det är ju 550 meter lång. Ja. Det är amatörer som håller på. Det är precis det där idylliskt som travet var en gång i tiden. Mm. När man åker dit med sin häst och sin kaffekorg och sen så tävlar man, så härligt. Skrattar man och så har man med sig lite kompisar, så springer man mellan restaurangen och toteluckan och stallet och fram och tillbaka. Ungefär som ponnytrav kan man säga. Mm. De har mer besökare per tävlingsdag än jag tror någon svensk travbana har i vardagstrav. Det brukar vara med runt en 800 gäster. Ibland har de lite jippodagar med 2000 när det är Bornholmsmästerskap och sådär. Men har de många tävlingsdagar? Jag kan det inte hur ofta. Men när ska vi dit? Ja, precis. De drar in sponsorintäkter i alla fall på en 800 000 om år. Och det är ju ett styvt arbete att göra det på en sån liten ö. Mm. Och de kör väl något lopp med 100 000 i första pris i år. Eller om det var 100 i samlat prispoäng, jag kommer inte ihåg. Men de kämpar där med små medel och i detta idylliska. Och det skaver igen när man hör att nu ska de sluta. Därför att nu blir det för bökigt. Allt det som vi i Sverige har sagt, gör det inte, krångla inte till det. Det är inget problem på stallbackarna. Vi har inte, det är jättekrångligt för oss tränare, men våra kunder inte får komma in och bli motade i entrén och för att de har inte starthäst den dagen till exempel. Eller är du hästägare, så är du hästägare även på V75-dagar, speciellt när det är storloppsdagar och så vidare. Såklart. Så att en helt annan attityd skulle behövas gentemot hela de som, mot hela den gruppen som då drar runt den här sporten. Man brukar prata om hönan och ägget. Och det finns ju många spelare som vill göra gällande att det är spelarna som är drivkraften i den här sporten. Och det är ganska lätt att prova vad ser vi, hur mycket sport har vi kvar om vi inte har några hästägare. Mm. Det gjorde ont i mig att höra att de är där vi var för ett par år sedan, att ta inte bort det lekfulla, ta inte bort lusten, ta inte bort lärlingslopp och guldklockor och amatörmatcher och de här mjuka värdena som gör att det är kul. Mm. Konstigt inte det, att man inte kan förstå det. Jag tycker det är märkligt. Du, nu är det slut. Ja. Men vi ska ha en frågesport också. Ja. Och den som ska delta det är Joakim Reptilen Lövgren. Oj, kommer han idag? Ja. Mm. Men jag får be dig att du går ut. Så ska jag bara förklara för tittarna vilka frågor du kommer få. Okay. Och för de ska kunna gissa hur många rätt du har. Ja. Detta är ju, Joakim, varför det blir reptilen är bara för att du har bara 60 sekunder på dig att svara på så många frågor du kan. Okej? Okay? Jag förstår. Eller 8 på det. Mm. Jag kallar in dig när vi är klara. Jag ja. Där gick han, ja. Frågorna som kommer att ställas är: vem tränar förra årets åksvinnare Bonneville VI? 2. Brother Bill vann 3 stora lopp förra året. Nämn 2 av dem. Var har din bror Tommy för handicap i golf? Vem representerar Sverige amatörer för damer som går stapeln i Norge? Stefan P. Pettersson satsar på elitloppet med sin kanon. Vad heter han? Don Fanucci Zet är klar för nytt storlopp i maj månad. Vilket? Vem är chefredaktör och ansvarig utgivare av Travronden? Vem vann respektive försök av Elitloppet 2022? Vem blev tvåa i förra årets Elitlopp? Vem blev tvåa i Copenhagen Cup 2022? Och vem blev tvåa i Kumi Grand Prix 2022? Det är frågorna. Jag tror han kommer hinna med
Om man är snabb så kanske han hinner med 9 frågor av de 11. Vi får se. Skicka in ert svar till rutger@lovgren.se. Och med det så har jag bara kvar en sak att säga. Det är att ha en riktigt trevlig helg. Och var rädd om er. Fint. Hej då.